Ja. Ja, har ni? Vi ser om den här är igång. Den hörs väldigt lite. Konstigt. Ska jag inte säga något farligt? Jaha. Är det väldigt högt nu eller är det lite lagom? Lite lagom, säger vi. Ja, nu ska vi köra igång. Här är stadsbyggnadsdebatt ikväll. Välkomna hit allihopa till Länsmuseet. Vi kommer att webbsända här ikväll. Så det finns en kamera bakom er allihopa. Så att ni är medvetna om det. Så ni inte gör några plötsliga utfall. Men det är bra att känna till i alla fall att det finns en kamera. Och om man vill tipsa andra efter debatten så går det bra att gå in på Länsmuseets hemsida. Och leta upp och titta efterhand. Jag heter Liselott Ljumme. Jag är chef för bebyggelsenheten här på Länsmuseet. Och det är vi som anordnar den här debatten. Det är tredje året i rad nu som vi har anordnat ett par debatter om året. I höstas var det stadens skönhet som stod i centrum. Och då var det Stockholms skönhetsråd här, som var här och pratade bland annat. Och vi hade också en panel. Idag är det andra skönheter som är här och ska debattera. Kvällens tema är ju stadens mötesplatser. Och i Sverige planeras det och byggs som aldrig förr. Och just det här temat tycker vi är viktigt att ha med oss då när man just planerar i helt nya områden. När gamla områden får nya funktioner och när man förtätar i städerna. Människor möts på olika ställen i en stad. Man möts på torg och i parker, på lekplatser, utanför gymmet. Man kämpar ju mycket med det när man planerar nya områden att just hitta platser där människor naturligt möts och trivs. I många städer runt om i världen planerar man också för de här sakerna och man diskuterar mycket kring just att skapa mänskliga platser just i nya områden. Och även skapa mer kanske mänsklig skala och tilltalande ytor i äldre områden där man kanske inte tidigare varit så varsam om det. Jag har ett par bilder bara som illustrerar det här från andra ställen i Europa. Nu kommer ni hamna lite för där, våra vackra panelmedlemmar. Haag är ett exempel här, det är sådana här Google Street View-bilder. 2008 och 2015, samma plats med just där man har liksom kämpat med att få in det här lite mänskliga och få in platser där man vill mötas som människor. Har vi från Sevilla att just få in det här liksom med spänning på nya platser och någonting som kanske människor vill röra sig i men där man kan samsas med både liksom trafik och annat. Det var bara lite inspiration utifrån. I Kalmar, om vi ska ta oss tillbaka till Kalmar, så är ju Kalmar en väldigt gammal stad till delar, det vet ni ju alla om. Och platser, olika platser har använts på olika sätt i olika tider. Och människor har haft olika behov i olika tider. Och det är väl också någonting som vi har att kämpa med nu, att säga om vad är de liksom framtida behoven och vad är behoven idag. Om man tittar på en plats som torgen i staden där man har haft olika funktioner och behov. Där det väldigt primära behovet var att en av stadsbrunnarna låg på Stortorget och då möttes man ju där naturligt och det fanns ett väldigt tydligt behov av att hämta vatten. Men sen har det ju varit alla möjliga andra behov som har styrt och synts på torgen genom tiderna och idag med. En annan sån där sak är ju liksom möten i samband med handel. Och där kan man tänka på en sån där sak om att liksom såna platser flyttas ju i en stad. På den gamla bilden är Södra Vallgatan längs med gamla försvarsmuren. Och på andra sidan har vi ju hamnen och ner mot Ölandskajen. Och det var ju liksom ett stort handelsstråk långt fram i tiden där de stora handelsgårdarna låg. Och där är ju inte det liksom som man ser som handelsstråket idag.
Sen har vi Norra Långgatan. Inför att Hennes och Mauritz invigdes 1973 har vi på den ena bilden där. Det är ju liksom också det här mötena i, där man kanske inte alltid styr var människor rör sig. Och det förändras över tid. Andra platser som är naturliga att tänka på när man pratar om mötesplats är ju parker. Och stränder har vi ju mycket av, eller liksom vattennära lägen överhuvudtaget längs med hela kanten utav stan. Och vi har det här med parker där man kan tänka sig att man på olika sätt då har anlagt parkerna. Kanske för att man skulle gå liksom visa upp sig och flanera för varandra, och nu används de på kanske helt andra sätt. Och vi har Folkets park nere där. Det är ju gamla Folkets park med snuskulan som en del av er känner till i fonden på den gamla bilden. Som verkar ju få ett uppsving nu, att man liksom hittar åter tillbaka till och tänker sig att det här behöver bli en mötesplats igen i den här stadsdelen där man nu förtätar och bygger mycket nya bostäder. Och då behövs den här platsen igen som mötesplats, så som den kanske behövdes då när industriarbetarna skulle ha någonstans att träffas på sin lilla lediga tid. Bara ett litet perspektiv så där till att börja med. Nu skulle jag vilja lämna över till kvällens moderator, Björn Mårtensson, som jag vill hälsa välkommen. Och jag vill också hälsa välkommen Hanna Damberg, Yangir Madadi, Linda Kamra och Peter Aronsson, som får presentera sig lite mer med hjälp utav Björn. Tack för applåderna. Det var snällt. Känner ni vilken kärlek det var? Hörrni, hjärtligt välkomna hit. Björn Mårtensson heter jag och är vd för Kalmar City. Utifrån den verksamheten som jag får vara med och driva där, så åker vi faktiskt väldigt frekvent just nu på olika utbildningar, forskarkonferenser. För det är sällan så, har jag pratat med de som har jobbat med det här länge, som mötesplatser är så frekvent diskuterat. Hur skapar man mötet mellan människor? Hur skapar man trivsel? Vems sanning är rätt? Och varför, och hur tänker man, och vem har faktiskt mandat att bestämma till slut då? Och vem ska man lyssna in innan, och varför? Och då fick jag äran genom Liselott att diskutera det i den här panelen. Men jag ska inte ha så mycket åsikter, jag ska verkligen försöka inte ha det. Utan jag ska försöka att tända tändstickor, så jag ska kasta in den i den diskussion som kommer att ske här. För jag tror inte det blir så mycket debatt, jag tror mer det blir ett samtal om utifrån olika perspektiv hur man faktiskt kan tänka i befintlig verksamhet, befintliga bebyggelser, hur jobbar man med historiska miljöer, men också alla de nya stadsdelar som faktiskt byggs just nu. Kan man planera in mötesplatser, eller är det människorna och näring som ändå kommer skapa det till slut i alla fall? Det här tycker jag är spännande. Jag kommer börja med att presentera var och en, ställa lite korta frågor så att de får presentera sig själva utan att ha ett längre anförande från början, utan samtalet kommer börja lite snabbare än normalt, tror jag, på det sättet. Vi börjar med Peter Aronsson. Jag ställer den här fantastiska frågan. Vem är Peter Aronsson? Varför är du här? Och jag vet att du har två infallsvinklar på varför du faktiskt är här och får platsen att vara med i diskussionen. Välkommen. Tack så mycket. Ja, jag tror det finns i allt fall två goda skäl till varför jag skulle kunna ha något att bidra här. Och den första är då att jag är högsta ansvarig för Sveriges nyaste universitet, som håller på att färdigställa ett stort hus nere på universitetskajen. Det kommer ju att bli en mötesplats för 5-10 000 människor direkt. Jag vet hur orolig för att de ska ta sig dit och därifrån. Och det vill ju också vara en större mötesplats än så, inte bara ett slutet campus för studenterna, utan den vänder ju sig i sin arkitektur ut mot staden och vill bjuda in till det. Och det är också en tanke i tiden. Alltså universitetens uppgift är ju på ett sätt stabil. Det är forskning och tradering av kunskap. Men den anpassar sig också efter varje tid. Och förhoppningarna på vad universitetet ska kunna göra i och med det omkringliggande samhället är högre idag än på mycket länge. Och det förnyas hela tiden. Och då behöver man ha strömmar av impulser, möten mellan stadens olika kapaciteter, kan man säga. Allt ifrån människorna till företagarna och de som jobbar offentligt och politiskt behöver vara där. Får jag bara fråga, hör vi Peter väl? Ja. Vi behöver inte ändra någon ljudvolym och sånt. Skitbra. Fortsätt Peter. Så det här att få den
kunskapsinstitution som vi är att verka långt utanför sina väggar och i dynamik med det omkringliggande samhället. Det är så vi vill se på det här som en mötesplats mer än ett hus. Det andra skälet till vad jag skulle kunna bidra med, det är mer mig själv som forskare, som historiker. Och där har jag forskat på hur platser får betydelse. Alltså inte kring deras, vad ska vi säga, fysiska utformning så mycket som deras andliga laddning. Därför att platser kan laddas med väldigt olika betydelser. Allt ifrån de estetiska till de historiska innebörderna. Och det gör de därför att människor behöver saker. Man behöver trygghet, man behöver kreativitet, man är rädd för någonting, man hoppas över någonting. Och så försöker man forma sig en bild, vart är vi på väg? Var kommer vi ifrån? Och det där är ju många som gör inspel i det. Jag menar, historikerna gör ju en slags inspel naturligtvis. Det är ju inte så särskilt många som bryr sig om det. Men det finns ju författare, det finns film, det finns tv. Det finns berättande i familjerna som är med och formar de här bilderna. Och som gör att stadens olika utrymmen får väldigt olika laddning. Är de hotfulla? Är de löftesrika? Är det härliga platser att vistas på? Havet till exempel, som betingar ett sånt högt marknadsvärde idag, för 150 år sedan så var det ett förskräckligt ställe att vara på. Blåsigt, kallt, blött, farligt. Så kan det mycket väl bli igen. Så den sortens frågor har jag forskat kring. Hur skapas bilderna utav rummet? Vilken betydelse har det? Hur formar det våra möjligheter att umgås med varann på ett kreativt sätt eller destruktivt sätt? Alltså, bara här så laddar vi ju, eller hur, 800 frågor var ungefär. Alltså det är det här som blir så intressant, för någonstans jag ser representationen här inne. Jag vet att det är många som har massa funderingar. Räck upp handen så kommer jag anteckna efterhand, för vi låter dem ha sina så här grundteser först. Det här är väldigt spännande diskussioner. Jag vill börja ställa en konkret fråga ändå. Hur har statsmakten eller kommunen historiskt sett försökt skapa mötesplatser? Vad har varit syftet? Alltså kan man ställa den frågan ens? Vad har varit syftet med att skapa de mötesplatserna om vi backar tillbaks 100, 200, 300 år? Det kan man verkligen göra, därför att det är ju ingenting som är så konstgjort som en stat. Den är ju verkligen anlagd, den är menad att vara någonting. Och vi fick ju en väldigt bra exposé av det i din inledning då, att den har egentligen tre stycken huvudfunktioner. Den ena är marknadsplatsen. Den är ju kvar här, även om man har flyttat in i hus och inte bara står på torget. Va? Den andra, som vi kanske inte såg så mycket av här, det är ju den politiska makten. Alltså att utöva inflytande, att ta in skatt, att stå för säkerhet. Så man har ju rådhus, polis, allt det där är ju ofta kant i kant vid torget ursprungligen. Och den tredje handlar ju om att man kan inte bara dominera så där brutalt, utan man behöver också kultur och andlig vägledning. Så kyrkan och skolan ligger ju där också för att så att säga skola in medborgarna i det sammanhang som de befinner sig. Så det här är ju de tre huvudfunktionerna som fortfarande är, skulle jag säga, huvudfunktioner i staden. Och det är särskilt förtätat där då. Så det är egentligen inget nytt under solen på det viset. Vi hör att det kommer från Växjö. Kultur sa du precis. Vi pratade lite om offentlig konst förut. Vi bara skickade in en sån. Den offentliga konsten i Växjö kontra Kalmar, vad har det för betydelse i mötesplats? Den där lilla frågan. Jag vill ha den svar på 32 sekunder, tack. Ja, det ska jag göra. Det finns en hela tiden en rullande kulturdebatt i Växjö som rör den offentliga utsmyckningen. Folk är väldigt lika upprörda som ni har varit kring konstmuseet, det är vi kring offentlig konst där då. Och det skapar en otroligt kreativ och intressant debatt. Mycket, mycket mer intressant än själva konstverken faktiskt. Va? Och den tycker jag man ska ta vara på. För den handlar ju då om hur ser vi på det offentliga rummet mitt i detta privata landskap. Det är en otrolig spänning mellan detta privata och offentliga. Som också avspeglar sig att vi anser ju att historien är delad, den är gemensam. Och där bottnar vi att vi tycker att vi har en slags allemansrätt i de här mötesplatserna. Samtidigt så ägs nästan varje plätt, så att säga, antingen utav kommunen eller utav en privat. Och där förhandlas det privata och det offentliga. Det är en spännande ställe. 48 sekunder, en applåd på det tycker jag. Det var otroligt bra. Med den frågan var det någon form av världsrekord, tror jag. Härligt. Ni är lite engagerade, det känns redan nu. Det har precis börjat ju. Hörrni, Hanna Damberg, planarkitekt på Kalmar kommun. Varför är du här? Jag tänker att jag är här för att representera en skala. Alltså om Jange står för innehållet och Linda för byggnaderna runt en plats, så är jag här för det mer övergripande planeringen. Och sen så vet jag att jag är inbjuden för att jag har jobbat med några av de nya stadsdelarna som tillkommer just nu. Alltså som Södra staden,
Jag är inte så orolig för det här med universitetet, hur man ska komma dit, för det är väldigt välplanerat. Ja. Så där har jag också där har jag jobbat med, och sen just nu med Norra staden. Och där vi bland annat har medborgardialog på lördag, om det är någon som är intresserad. Där utvecklar vi ett stråk, och det är just med tanke på mötesplatser, att det ska binda ihop norra delen av Kalmar mellan odlingslandskapet i väster till Kalmarsund i öster. Och däremellan så knyter vi samman Djurängen, Berga och Norrliden. Och det är ju för att bland annat höja statusen på de stadsdelarna. Så det är ju ett jätteprojekt, en jättemötesplats som sträcker sig 4,5 kilometer genom staden. Så det är några av de projekten som... Vilket enormt häftigt uppdrag alltså. Men vilken... Det är modigt att ta sig an sådana stora uppdrag, tänker jag. Det påverkar väldigt många människor i väldigt lång tid. Ja, det är ju någonting som vi har planerat för egentligen länge. Och där kommer vi in på kommunens roll. Att det finns ju med som en idé redan i vår översiktsplan. Och sen har det gjort en fördjupad översiktsplan. Så det är ju en del eller en pusselbit i att utveckla staden. Och som också blir viktig för att skapa orienterbarhet i staden. Och också handlar det om att skapa mötesplatser inte bara i stadskärnan, utan att vi som bor inne på Kvarnholmen också besöker andra delar av staden. Och det är ju det är just det som är en av de viktiga delarna med att skapa mötesplatser, att det skapar liksom incitament för människor att besöka Kalmar som helhet. För att när vi besöker varandras delar så skapas det tillit, för om man aldrig har varit i Norrliden, Då kan det födas kanske en misstänksamhet kring vilka människor som bor där. Eller om man aldrig varit i Rinkabyholm, så tänker man det är bara såna här familjer som lever med sina hundar och barn. Och, alltså man måste liksom röra sig kring mellan våra olika stadsdelar, och att vi liksom får en hel stad med alla olika typer av människor. Spännande. Så att vi skapar tillit och där har social hållbarhet. Spännande. Du har en härlig passion i ögonen, och det vet jag många har som jobbar med dig. Vilken betydelse, jag ställer en konkret fråga till dig också, liksom Peter fick. Vilken betydelse har förväntade målgrupper när man planerar en ny mötesplats? Alltså målgruppen som, ja du förstår. Alla förstår, det var jag som skulle övertyda för mig själv. Jo, det är ju väldigt viktigt. Alltså det är ju, betyder ju allt egentligen. Och det är därför vi håller de här medborgardialogerna. För att människor ska känna koppling och ägarskap till de platserna vi skapar. Och exempelvis i södra staden hade vi också väldigt tidiga medborgardialoger. Där vi till exempel placerade skolområdet nära centrum, men folk sa närmare centrum, och vi placerade närmare centrum, och de sa i centrum. Och då placerade vi sporthall och bibliotek i centrum, som nästan har chans nu att skapa en slags modernt folkets husfunktion. Så att det är ju jätteviktigt, och människorna i Rinkabyholm ville att deras ungdomar skulle ha platser att mötas på. Det var precis just det som var deras budskap, att vi vill inte ha dem hemma vid datorerna, utan de måste ut. Men som det är idag så har de liksom inga naturliga platser att mötas, för Rinkabyholm är ju inte uppbyggd på samma sätt som till exempel Ljungbyholm, då med en kyrka mitt i ett tydligt centrum, utan där är det liksom, ja, på ett lite annat sätt. Så det behövdes ett centrum, inte bara bostäder i det projektet till exempel. Hur uppfattar du att medborgardialogerna går? Är folk engagerade? Är det folk som kommer? Vill man mycket? Och det måste vara jätteviktigt för er. I det fallet så var det ju ett väldigt engagemang, och det var det ju verkligen universitetsprojektet också, kan man ju säga lugnt. Men i södra staden så hade vi ungefär 100 besökare på varje dialog. Så det är ju rätt omfattande. Och vi förde minnesanteckningar från alla möten och skickade ut, och vi fick respons igen. Så det var ett väldigt engagemang skulle jag säga. Vi hade workshops med kartor ute på borden, och det kanske är någon som är här ikväll som deltog. Ja. Så ja, det var väldigt givande, och det är ju jätteroligt och lite läskigt också. Ja, men naturligtvis. Bra. Känner vi oss att vi känner Hanna lite mer? Bra, ni nickar glatt, härligt. Då går vi vidare till, lämnar du micken till Jangir Madadi. Han gjorde mål igår för en helt nystartad fotbollsklubb, Kalmar City. Kan vi inte ge en applåd för det, tycker jag. Han kunde knappt sätta sig på stolen med träningsverken, eller hur var det? Det stämmer. Alltså, jag tänker någonstans att vi börjar här också så här. Hej Jangi, välkommen. Varför är du här och varför har du fått en stol i den här församlingen? Först och främst tack för att jag får vara här. Och varför jag är här, så det handlar för att jag skapar möbler för offentliga rummet. Och när jag skapar möbler så försöker jag att skapa funktionella skulpturer. En produkt som både har en funktion och ett liv efter huvudfunktionen. Att det ska vara vackert och addera ett mervärde till själva den platsen de får stå på.
Så det är väl av den anledningen, antar jag. Sen tror jag också det beror på att jag har skapat magasinet, senaste mötesplatsen i Kalmar. Antar att de flesta känner till det. Och där har jag försökt jobba med olika element som jag tror är väldigt viktiga för människan. Oftast när jag har en produkt eller ett projekt utgår alltid från människan och försöker skapa förutsättningarna för att människan ska kunna trivas på den platsen. Och det var jag väldigt noga med när jag skapade magasinet. Jag ville blanda in konst, jag ville blanda in hälsosam mat, jag ville blanda in en miljö där folk, personerna trivdes och de kunde vara sociala med andra eller vara för sig själva utan att känna att de är utsatta på något sätt. För det är ju det hela det handlar om, att en människa ska kunna vara på en plats även om man är asocial och känner för att man vill vara ensam, så vill man ändå tillhöra den här sociala kontexten. Och det är väldigt, väldigt viktigt. Så det var en ganska viktig del i magasinet som jag la ner väldigt mycket energi på. Och därav det här glesmöbleringen på olika platser i själva platsen då. Spännande. Jag tror också det är de två anledningarna, så jag tror att du har tolkat det helt rätt. Faktiskt. Jag kommer att ställa en konkret fråga till dig också, så får du vill lära känna dig ännu lite mer också. Jag tänker så här, på vilket sätt tror du att den offentliga utsmyckningen möbleringen etc. kan bidra till fler möten på den platsen? Vad har dina möbler för faktisk funktion i din vision av dina möbler eller andras möbler? Alltså, mina möbler är bara en liten detalj av hela mötesplatsen. Det är ju den 5 minuterna man vill vila benen liksom. Det är den enda funktionen jag uppfyller där. Men för att skapa den här mötesplatsen, så tror jag det handlar inte bara om att skapa mötesplatsen. Det handlar om att skapa själva vägen dit, själva destinationen, hela förutsättningen. Vad är en mötesplats? Alltså, en mötesplats för mig handlar om det handlar om människan. Vad får en människa må bra? Det är andra människor. Och hur får vi dit människorna? Det är ju den stora frågan som jag tror vi alla vill veta idag. Konst är en del av det absolut, för att skapa diskussioner, för att främja till dialog. Grönska är en annan viktig del, tycker jag. Mycket mer grönska. Och nu när jag ändå har chansen så vill jag passa på. Vi måste bevara all grönska i den här stan. Det är jätteviktigt. Miljöpartisterna var yeah! Du är en spokesperson. Ja, men jag tycker liksom, jag vill bara titta på alla andra storstäder. Titta på alla andra städerna som kämpar och som återskapar det här grönområdet som de en gång i tiden har tagit bort. Vi måste ta vara på det. Titta på, nu är det en extrem stad, men Dubai. De bränner miljontals kronor i månaden för att bevara en fejkad grön område. Medan vi har riktiga grönområden här. Så att det är bara liksom ett perspektiv på det hela. Men grönområden, vackra möbler, of course. Och konst. Och sen ta vara på allt med vattnet som vi har runt omkring oss. Ta vara på våra kulturhistorier. Allt det här, det är ju liksom vår kärna. Det är en anledning till vår existens. Du har börjat lära känna Jengi lite bättre också, va? Innan det blir alldeles exalterat här, så tar vi micken vidare. Hej Linda! Hej! Linda Kamara, hjälp mig. Kamara, ursäkta. Arkitekt på Tembooms, tidigare kontorschef i Kalmar, men nu operativ chef för flera mindre kontor runt om i Sverige. Varför har du en plats här, tror jag? Alltså, nu vet jag att det bland annat är för att vi instiftade ett pris som heter Årets mötesplats för 2 år sedan. Som är en typ av arkitekturpris, kan man säga, som vi delar ut vid guldfesten varje år. Men, och det gör vi väl, ja, det kan jag återkomma till, men
jag brinner för mötesplatser och att skapa dem genom god arkitektur. Så jag tror att det är därför jag är här. Nu vet ju jag att du kommer fråga mig varför instiftar ni det här priset. Hade jag inte ens tänkt göra. Jag grundlurade, jag tänkte mer fråga, nej. Men vi fortsätter ändå med tanken. Berätta lite grann om vad ni ändå har gjort och sådär så vi får en bakgrund till vem Linda är, tycker jag. Bara lite, ge oss lite mer av din personliga tanke om mötesplatsen. Jag kan tycka vi börjar där. Mm. Vi är ett arkitektkontor, Tengbom Arkitekter, och ritar hus. Det är vad vi gör. Nu har vi även landskapsarkitekter på vårt kontor, så vi ritar landskap också. Alltså det är någonting med arkitektur och när folk tänker på en arkitekt som är bara, ja, men det ska vara en snygg byggnad, det är det enda de bryr sig om. Och det är inte riktigt hela sanningen. Och därför instiftade vi det här priset för att visa att arkitektur är så mycket mer. Det handlar om dels vad som är innanför väggarna men också om vad som är utanför. Och kanske att vi också tänkte att när vi får ett uppdrag att rita ett hus, då har vi en beställare som betalar för att huset ska ritas enligt en detaljplan som en kommun har tagit fram. Och det är vårt uppdrag. Det som händer utanför fastigheten, det ingår inte i vårt uppdrag. Vår beställare kan till och med bli arg om vi har synpunkter på vad som ingår, eller om vi börjar ha synpunkter på vad som är precis utanför vår fastighetsgräns. Men inte desto mindre är det jätteviktigt, det som händer där. Och det ville vi lyfta med det priset. Att det som händer där påverkar värdet på vår byggnad och påverkar hela förutsättningarna för hur vi lever i den här staden. Men vi når inte dit riktigt som privat arkitektkontor. Utan vi behöver kommunens hjälp, vi behöver alla medborgares hjälp, vi behöver åsikter och vi behöver debatt om hur skapar vi en stad som är bra på riktigt. För man kan skylla på arkitekter, man kan skylla på kommunen och säga att de sköter inte sitt uppdrag. Men det finns så många saker som faller mellan stolarna och det måste ju vi tillsammans titta på. Mm. Är du nöjd där? Jag är ganska nöjd. Konstpaus. Ja, men jag är ganska nöjd. Är vi nöjda med Lindas ingång i det här? Det vill säga hus och applåd. Ja. Nu känner ni. Hus och körsbärsträd är en sak, men sen har vi liksom det andra som ett annat uppdrag om ni får tilläggsuppdrag och någonstans går det ihop på något sätt. Jag tänker faktiskt skicka in, jag tänkte börja med att bara skicka in ett påstående eller en fråga. Sen så får ni alla reagera på den. Och sen gör jag så 3-4 gånger och efter det sen så bjuder vi in för frågor publiken. Känns det okej? Okay? För jag tror någonstans det finns några grundläggande frågor. Den ena frågan som jag ställer mig är, kan man styra som stad, som arkitekt, som landskapare, som historiker och saker? Eller skapar människan näring i resultatet till slut i alla fall? Är det styrningsbart eller är det människorna som bor där, verkar där, är där som ändå till slut kommer att välja vilka platser som blir mötesplatserna mellan husen? Den frågan vill jag bara skicka in och så kan vi någon sådär bara ta upp fingret. Hanna nickade. Ska du börja? Ja, det är människorna som skapar det till sist. Vi kan bara skapa förutsättningar och ibland lyckas vi och ibland misslyckas vi. För att jobba med stadsplanering, det är ju psykologi på hög nivå. Jag är väldigt enig i Jangirs resonemang. Vi försöker också prata om människan som en sinnlig varelse och att vi måste skapa platser som gärna tar hand om hela människan. Till exempel att skapa människor där man kan höra sina egna fotsteg eller där man kan känna strålningsvärme från en husfasad. Vi vill ju vara där solen är. Och ett gott exempel på det är till exempel Baronens lastkaj. Vi har ju visserligen gästhamnen på andra sidan, men där finns det en bänkrad där människor, det är nästan jämnt fullt där och folk sitter att det glastar. Och fotar man det så ser det helt absurt ut egentligen, för det är bara en stor asfalterad yta och en stor port dit det kan komma lastbilar, eller det kommer ju lastbilar köra hela tiden. Att vi liksom, ibland finns det inte någon logik kan tyckas i vilka platser vi uppsöker, och jag tror inte vi alltid tänker så mycket på det, utan det är bara något vi gör instinktivt utifrån våra sinnen. Och i planeringen då, eller den skalan som jag jobbar och mina kollegor, så är det viktigt att vi skapar platser som känns lagom i storlek. För till exempel så läser vi på ett ögonblick av en människas ansiktsuttryck. Är den varm eller är den glad eller är den ilsint eller är den liksom
och det kan vi göra på ett visst avstånd. Så om vi dimensionerar platserna för stort, så till exempel Stortorget då, den är för stor för det. Men det är ju meningen också, för man vill ju skapa, man vill ju att människan skulle känna sig liten på den platsen, för det var en maktens plats. Och där är det viktigt, vad vill vi med en plats? Vill vi skapa den här tryggheten, så måste vi dimensionera den på det sättet. Det måste finnas ett samband mellan ytan och hushöjderna vid sidan av, så att vi får ett välproportionerat rum till exempel. Ja, så, nya platser. Här märker man ju hur insatt ni är som jobbar med, naturligtvis, men alltså, självklart är det så. Men när ni skapar nya platser, hur mäter ni vinklar och sol och lägen, och hur tittar ni på sånt? Liksom för att då komma på det innan det har hänt, för att planera på optimalt sätt. Ja, komma på det innan det har hänt måste man göra. Och det är ju att vi gör en analys av platsen, och om den är helt ny så handlar det om att ta vara på de delarna som finns på platsen från början. Det svåraste som finns är en plats utan förutsättningar. Det var någonting vi bland annat pratade om som i universitetsprojektet. Där fanns ju alla riksintressen och alla komplicerade saker man bara kunde ta hänsyn till. Men det ger ju också på något sätt en inramning av vad man kan göra. Det svåraste som finns är egentligen att planera på en helt tom åkermark där det inte finns något liksom värde att ta fatt i. Någonting finns det ju ofta. Det finns ju till exempel ett solläge eller ett söderläge som man kan ta vara på eller så. Men då handlar det ju om att ta utgångspunkt i det som finns, så att man har chans att skapa en historisk koppling bakåt i tiden. Och det kan ju vara till vegetation också. Ett träd som står på en plats som blir viktigt att spara, eller till en stenmur eller så. I en stadsmiljö har man ju ofta ett grannhus som man måste ta vara på. Så det handlar ju om att försöka förankra platsen i liksom världen som vi människor bryr oss om. Och den historiska dimensionen vet vi skapar trygghet för människor. Att man kan känna av att någon har funnits på den här platsen innan mig. Och kanske brukat marken här. Det var en åker innan och nu bor jag här. Men det var någon som staplade de här stenarna ovanpå varandra. Peter, utifrån ett historiskt perspektiv. Om vi tittar på stadsbyggnad. Och där du pratar mycket andligheten, anledningar. Och du får ihop en härligt komplex sanning. Hur bra har man varit på det historiskt sett att faktiskt ta bara de här nycklarna som Hanna pratar om? Hur bra har man varit på det? Men jag skulle ändå vilja börja där du lämnade av lite med vad ska vi säga, människors känsla på ett lite, vad ska vi säga, diffust sätt utav sammanhang och så. Eller man kan också säga ett syntetiserat sätt. Alltså man kanske har hört en massa historier, man har läst en massa. Och jag tänker ju då att den typen av berättelser som lever i museet här, sådana som är skapade genom tv-serier som Salve, Thomas Arvidsson, Tove Folkesson, Astrid Lindgren. Alltså de skapar också bilder av vad det här är för plats. Är den farlig på ett lite småmysigt sätt? Eller rymmer den en slags dramatik som man kan känna in sig i? Då blir platsen rikare. Så det är inte bara den här, vad ska vi säga, en slags lugn och välbefinnande, utan det är också en rikedom i att ha fler öden som liksom är förknippade med den här platsen. Och ibland kan ju de bli väldigt kraftfulla också kommersiellt i en stad. Alltså det mest kraftfulla exemplet vi har i Sverige, det är ju i Vimmerby. Där Astrid Lindgrens, vad ska vi säga, livsöde och filminspelningsplatser i början verkligen mot kommunens vilja togs i anspråk av människor som ville se de här platserna där det hade hänt något som de hade sett på film då, va? Och kommunen tyckte, gud vad besvärligt, parkeringsplatser, toaletter, det här får minsann någon annan betala för. Tills man plötsligt vände om och såg, herregud, här kommer det hundratusentals människor till Vimmerby. Det kanske är något vi kan ändra, va? Och sen var ju det kanske den mest uttalade skiftet, kan man säga, av hur en stad förstår sig själv. Som Astrid Lindgrens Vimmerby, med genomfört varumärkestänk liksom kring staden och den lokala utvecklingen. Så där kan man verkligen se det här samspelet mellan att det finns en slags råmaterial och sen börjar människor röra sig, och sen kan, om det finns ett ledarskap som vill någonting, så kan man utveckla det. Och det var ju verkligen ingen rak linje där, det var massor med olika konflikter. Bilhandlarnas Vimmerby var inte alls med på det här spåret i början då, va? Och det var andra som, ja. Och så är det ju i en stad. Det finns många olika viljor för hur det ska utvecklas, och de måste ha sina mötesplatser för att det ska, ja, man ska dra ut de bästa kvaliteterna. Och även om inte alla kan få precis som de vill, så ska det ändå ha fått vara framme och satts i spel. Va? Det är det som är demokratins kvalitet.
Häftigt. Yang-Gi, utifrån ditt tänk runt mötesplatser, man försöker ju någonstans ändå skapa någonting med ett möblemang, med en design. Är det så att man kan skapa det? Kan man tänka ut hur det kommer att vara, vilken energi man ska lägga dit, eller kommer människan ändå till slut att välja om det är rätt eller inte? Det var en komplicerad fråga. Jag vet. Jag sa till dem innan att om jag ställer fel fråga, så säger Björn, och ställer du en konstig fråga, ställ en ny. Det är enklast så. Kan du ta det en gång till? Om man ska skapa en ny mötesplats som inte finns innan, kan man tänka ut och skapa den, tror du? Eller är det så att man måste på något sätt göra som man... Alltså, det får hända efterhand, när man lägger dit små pusselbitar efterhand, för människan kommer ändå bestämma. Det har väl helt och hållet med omgivningen att göra, tror jag. Vad finns i omgivningen? En mötesplats, återigen, alltså för mig... det är så mycket mer, det är hela vägen dit. Det är den historiska platt, alltså historisk anknytning. Vi pratade om utsmyckning förut. Det här med utsmyckning, visst, man kan ju komplettera med utsmyckning av konst och lite annat, men jag skulle gärna vilja komplettera med utsmyckning av någonting som har historisk anknytning till platsen, med en storytelling bakom. För mig är det mer intressant att gå och provocera. Vi pratade om lite tidigare innan. Men med möblering och sånt, självklart, alltså, sätter du en bänk i ett tomt område, så kommer alltid den trötta sätta sig där. Så enkelt är det. Men om du skapar en större parkyta med, låt säga, en aktivitetsplan för barnen eller för de som vill hänga där, då blir det ju genast en mötesplats. För det är ju återigen förutsättning. Varför ska jag stanna till här? Är det för att jag är trött? Eller finns det en möjlighet för mig att utföra andra aktiviteter på det? Jag tycker du svarade på den frågan jättebra. Visst var han duktig på det utifrån den frågeställningen som var. Linda, jag ska ställa så här. Om vi backar tillbaka... Kan inte jag bara fylla på lite där? Ja, men jag är tyst. Jag bara tänkte på det, om man ska skapa nya platser. När vi åker runt med juryn till det här priset då, årets mötesplats, så har vi några kriterier. För vi har fått tänka ut hur ska vi göra när vi bedömer vad som är en bra mötesplats och vad som är den bästa. Jag kan säga att vi får in 15-20 nomineringar har vi fått de här åren per år då. Och så ska man välja bland... Så trattas det ner till 4 som juryn ska åka runt med, och det är jättesvårt. Det är 4 otroligt bra ställen. Det har det varit alla gånger. Men då har vi bland annat, så är ju, alltså, är det en mötesplats på riktigt? Är det mycket folk där? Och sen så har vi tyckt att det är viktigt att prata om, blandas det folk eller är det liksom bara de vanliga man brukar träffa? För vi tänker så här, om man vågar börja prata med någon man inte skulle ha pratat med annars, då är det en riktigt bra mötesplats. Och sen så säger vi så här att vi tror ju, vi är ett arkitektkontor, vi tror och vet att arkitekturen påverkar hur vi beter oss på en plats. Men arkitekturen i sig, den är viktig, för jag tror att, och det här tror jag att Yang-Gi skriver under på, att själva omsorgen om detaljer, designen, arkitekturen, det gör att vi mår bra. Är det någon som har tänkt till otroligt mycket, då uppfattar vi det på det där sättet som Hanna säger, att man känner av det. Man kan inte säga varför man trivs, men man trivs. Och det tror vi har mycket med den omsorgen att göra. Och sen handlar det jättemycket om, är just den arkitekturen anpassad till den historiska miljön och till de människor som faktiskt vill vara där? Förstår ni hur jag menar? Att man kan inte designa... Om man vill ha dit hårdrockare kan man inte designa det för folkdansare, utan man ska designa det för dem som man tror ska komma dit. Och vill man ha en blandad grupp, då får man vara lite finurlig där. Att det är jätteviktigt att man tänker på alla aspekterna där. Min tanke är så här. Stadsmuren i Kalmar ner mot Baronen till. En av de vackraste platserna, tycker jag, med lite omsorg till på den, så är vi en enormt vacker plats som är väldigt oanvänd. Hur många har gått upp på sista året? Upp med en hand. På stadsmuren. Hälften ungefär.
Jag fick ett förslag från en person som också driver näring som sa alltså platsen är mörk, platsen är sådär. Hur, om vi skulle vilja göra en loppis där uppe, 8 lördagar, hela sommaren, varje lördag. Vad gör det med den mötesplatsen? Och, alltså, det är en plats innan. Folk har varit där på olika sätt av olika anledningar. Och sen tillför näringen någonting annat till platsen. Och helt plötsligt blir det något helt annat. Det måste ju historiskt sett ha hunnits och funnits massor av gånger i alla städer. Peter, kan inte du bara ta den bollen? När man har en plats som har varit någonting och sen gör man någonting annat och det helt plötsligt bara byter det funktion. Eftersom man är historiker så kan man ju allt som har hänt. Som ni är säkert alla. Du är dessutom högst på Linnéuniversitetet och jag kan tycka att det kan, jag kan inte vara mer kompetent än så. Nej, men jag fick en liten bild så. Jag tror det är stadsmuren i Tallinn som ju är precis som du säger då. Va? Att den går så och sen så är det handel som sker liksom vid kanten där. Så den, men vad jag tänkte direkt på det var egentligen hur viktigt är det att den nya användningen förhåller sig på någon slags troget sätt, va? Och det där kan vara en väldigt, det kan också bli en väldigt intressant reflektion kring det. Jag har varit på medeltidsveckan och studerat den på Visby. Och där kan man säga att där var de då ganska noga. De hade en slags medeltidspolis som såg till att liksom, de matstånden som fanns var medeltida nog. Va? Så att det inte liksom, lite juteväv måste det vara. Va? Det får inte bara vara plast som är synligt. Sådär. Men sen hade de en grej som de körde och det var något som de kallade för munkfotboll. Och det var liksom en fullständigt burlesk fotbollsmatch då, va? Med påven som domare och halvfulla ungdomar som spelade crazy ball. Sådär då, va? Och det här var något som inte fick vara med i programmet. Ända till vi var där som forskare och sa att detta är perfekt, det är den medeltida karnevalen. Där man tydliggör vad som är heligt genom att vända på det. Va? Så att man, vad jag vill illustrera med det var bara att alltså, även om det hade varit helt fel att ha en marknadsplats där. Så om man har liksom en kunskapsrik relation till det så kan man leka också med historien. Va? Och man kan hitta förhållningssätt som gör att det blir någonting intressant som händer. Men man måste ha någon kunskap om det. Och gärna ganska mycket kunskap för att då kan man göra mycket, mycket roligare saker än om man bara har en ytlig kunskap. Hanna? Min första tanke var att A-lagarna skulle försvinna. För att som det var liksom det som poppar upp, det kanske är de som, det är deras plats. Det har i alla fall varit ända sedan 80-talet när jag började besöka Kalmar när jag var liten. Ja. Men, och det måste man tänka på som kommun. Anställd. Alltså att vem, på tal om det här med vem som äger det offentliga rummet. Att det offentliga rummet är ju allas. Även liksom, ja, barn och gamla och sådana som är utslagna i samhället. De kanske är allra mest beroende av våra offentliga platser. De som tigger eller behöver stort hjälp av sin omgivning håller ofta till allra mest centralt i våra platser där det är allra mest folk. För där finns allra mest chans till att få den hjälpen som man behöver. Och då kan man diskutera om inte vi planerar alltså, eller hur vi ska förhålla oss till det. Vi kanske ska, istället för att ha vinklade bänkar i våra parker, ska värma upp bänkarna så att de är varma och sova på för de som behöver det nattetid. Och det kan man också fundera kring i staden då, att vilka platser vi anser är mest lyckade. Att de kanske är lyckade i en period i livet eller av en målgrupp som har råd att gå på restaurang eller de som inte i sin religion är förbjudna att dricka alkohol till exempel. Så det är liksom det kommunala perspektivet att vi måste skapa mötesplatser för alla grupper i samhället. Någon som vill? Reaktion på den? Har du någon fortsättning där eller? Nej, jag tycker du fick med hela. Jag kollade precis på Katrina för att vi har en dialog om det just nu. Ja, men vi ska fixa med det. Så att... Ja, vi har en tanke på det. Att återanvända Kalmar Energis fjärrvärme. För när fjärrvärmen går så måste den komma tillbaka och då måste den kylas ner. Och då kan vi ta igen några bänkar och sen ner i backen igen. Och då får vi en nyttig funktion utav det också. Intressant. Mm. Hur, jag vet att du har, återigen, när du skapar dina kreationer för den offentliga miljön så är du väldigt noga med att ta in historien i platsen. Mm. Kan du ta oss lite igenom den tanken? För mig är historien grunden till allt.
Och det är väl någonting som jag vill alltid ha med mig. Vi har jobbat med utsmyckning av Kalmar stad där vi tog fram slottet bland annat till skyltprogrammet. Vi jobbar med några rondeller med kommunen också. Då tog vi fram på vissa platser tog vi fram enkla lösningar som gav en historisk anknytning. Bland annat rondellen borta vid, nu vet inte vad det heter, men borta vid Malkars västra. Där har varit en tändsticksfabrik förut. Så det vi idégenererade, då tog vi fram några tändstickor som stora överdimensionerade. Som ger en utsmyckning till själva rondellen, men samtidigt så har en funktion och en påminnelse om historien, om platsens historia. Linda, om man inte har någon historia, för, alltså du har, ni ritar upp massa projekt som faktiskt inte har nya områden, nya stadsdelar. Hur förhåller man sig till det utifrån nya platser, mötesplatser, men också någon form av identitet kanske i regionen eller regionens huvudstad i närheten precis? Hur tänker man som arkitekt när man ska skapa ett helt nytt område, en helt ny stadsdel? Det är där vi kommer. Vad är vårt uppdrag i just det? Men alltså jag tror ändå att det med storytelling och hitta historien, det är ju ganska vanligt att vi jobbar med och försöker lyfta på olika sätt. Sen kan det ju vara väldigt konkret eller mer subtilt. Men jag satt och funderade här när jag hörde Hanna och Jan-Geir och Peter att alltså när man ska skapa nya mötesplatser, jag tänker att många platser som vi gör idag så tänker vi bara på en målgrupp i taget. Jag tänker, görs det en lekplats så tänker man bara här ska barnen ha det kul. Om man tänkte här ska barnen vara och här ska kanske äldre ha en mötesplats också, då tror jag det skulle bli mycket mer intressant. Men jag tycker att jag ser väldigt få sådana exempel. Och det är nästan likadant när vi får beställningar på byggnader. Vi fick faktiskt en jätterolig, fick vara med i en tävling för ett år sedan med en förskola som skulle kombineras med ett äldreboende. Alltså det var en så fantastisk tanke. Tänk om man kan våga göra det så. Jag tror att vågar man tänka sådana korskopplingar, då skapar vi mötesplatser på riktigt. Det var inte riktigt svar på din fråga, men jag önskar att det var mer sånt. Nu börjar det, äntligen börjar det hända själv, så jag slipper vara med på något sätt. Nu tog Peter micken, ja, vad härligt. För jag skulle vilja lägga till en sak om, därför att man tänker ofta när man, alltså hur förhåller det sig till en historia, då tänker man det som en slags positivt att man lyfter fram någonting ur det förflutna och anknyter till eller påminner om det. Men det vanligaste sättet i svensk modernitet att förhålla sig till historia på har varit att försöka frigöra sig från den. Alltså att peka på att vi har inget med det gamla att göra. Det är en tråkig gammal tid. Det var fattigt och eländigt. Nu har vi det nya, det fina, det vackra, det helt nytt konstruerade. Vi har rivit oss loss från historien. Va? Det var ju under väldigt lång tid, vad ska vi säga, drömmen och idealet. Men det är också ett förhållningssätt till historien. Det tycker jag är viktigt att säga. Att det inte är, man kallar det ofta historielöst, men det är en väldigt definitiv tolkning av att historia är något gammalt och dåligt och vi ska göra oss fria från det. Man är faktiskt ganska bunden vid en bestämd tolkning av det förflutna. Men är det inte så att om man tittar i Kalmar, om vi ska faktiskt, om jag får unna mig att höja upp våra stadsarkitekter genom åren, så om man står i Kvastenhörnan och snurrar 360, så har man ju egentligen någon fastighet från alla epoker som kan tänkas finnas i modern tanke. För man har ändå gett utrymmen till någon modern tid, men ändå hållit kvar det gamla. På ett ganska tydligt sätt, eller? Ja, alltså det är ju jämfört med Växjö, tänker jag. Ja, precis. Ja. Det är en väldigt dålig stad att säga det och sånt. Ja. Jag tänkte jag var tvungen att gå i försvar med en gång. Om man jämför med Växjö då, va? Som ju verkligen har stått för den här, alltså omfamnat moderniteten och rivet och liksom skrivit fram det nya då, va? Och det är också intressant, tycker jag. Det är två residensstäder, det är domkyrkor, det är skolstäder och sådär, va? Men har väldigt olika förståelse egentligen av värdet med det förflutna. Och därför så får man ju en mycket större engagemang då kring stort nytt, ändå våldsamt bygge i hamnen här. Va? Den utmanar mycket mer än den skulle göra i Växjö. Där man bara säger, wow, vad häftigt. Liksom nytt och fint. Så. Härligt. Någon som vill fortsätta den dialogen? För jag skulle vilja skicka in. Vi pratade förut, Liselott visade bilder på massa stadsbildsförändringar i många andra stora städer. Många jämför med High Street i New York. Man tittar väldigt ofta på stora städer och så säger man, titta här vad de har skapat en mötesplats. Eller hur? Det som är den stora skillnaden i min värld är att de har någonting som heter BID.
Det vill säga en lagstiftning som säger Business Improvement District, där man som grupp fastighetsägare, om man vid en gata vill förändra, har man majoritet av antal fastighetsägare som vill det, så går man ihop med kommunen och då blir de andra intvingade att göra samma förändring och samma pengamässig insättning för att göra den förändringen i gatan. Det vill säga fastighetsägare och näringen har betydligt större inflytande i stadsbildens utveckling än vad kommunen har. I Kalmar och många andra städer så äger kommunen rätten att utveckla staden och sen så förhåller vi oss tillsammans när man har tagit de besluten, mer eller mindre. Alltså med medborgardialog och massa annat naturligtvis och massa kompetens. Vad är det utifrån ett perspektiv om man tittar tillbaka lite grann? Har du tänkt på de tankarna, Peter? Vad har renderat i vad historiskt sett när kommunerna äger det eller det privata har ett mycket större inflytande i grundplaneringsstadiet? Vågar vi säga så? Hanna fick den. Nej, men hur tänker vi? Alltså, det här är ju framtiden, en diskussion som förs på nationell nivå, lagstiftningsnivå, jätteintensivt just nu. Så någonstans måste vi förhålla oss till det även här, tänker jag. Och det finns ju enormt stora skillnader där, va? Där vi ju har en väldigt tilltro, kan man säga, till statsmakten, lagstiftningen, politikens förmåga att hantera det här. Om du jämför också kulturskyddet då, va? Kulturbyggnader i USA. Där du hanterar det istället för att komma med statliga bidrag så får du liksom skattelättnader ifall du har en skyddad fastighet. Men man har inte alls den länsstyrelse som lämnar bidrag till det ena och det andra. Så att man kan bara konstatera att det är ett helt system, det är ett tänkande, va, där det offentligas roll och de politiska rätten att använda det politiska för att styra är väldigt starkt grundat här. Det är ju så starkt grundat egentligen så att det tog ju väldigt lång tid, kan man säga, för den borgerliga alliansen att ta över det politiska ledarskapet i Sverige. Och det gjorde man ju egentligen först när man sa att men vi utmanar inte liksom den svenska modellen. Vi vill bara föra in lite mer liksom privata alternativ in i den. Sen har det ju, kan man säga, en sakta förskjutning har ju skett då, va? Så det är ju möjligt att den modellen som du pratar om, public-private funding, att det är lite grann på väg när man ser då att det offentliga kanske får koncentrera sig på skola och vård och så, va? Och då kan ju stadsbyggandet bli en mer privat historia. Arlandabanan i Stockholm är ju ett exempel på det. Va? Så att det är ju inte det att det inte rör på sig, men vi kommer från en tradition med en väldigt stark tilltro till offentliga gemensamma politiska lösningar som skiljer sig från den anglosaxiska världen. Mycket intressant analys, tycker jag. Tankar? Jag tycker att det är nästan så att det borde vara kommunen med en långsiktig plan. Alltså inte 5 och inte 10. Alltså jag börjar prata om ännu längre. Och inte till nästa val heller. Det ska vara liksom en långsiktig plan om hur ska staden utvecklas. Personligen tycker jag att den här stan ger mer asfaltutrymme till bilar än till cyklister och till de som går. Och det är helt fel. Vi har en stad som är väldigt liten. Vi behöver inte ha bilar. Jag vet att du kanske inte håller med om det där. Men jag tycker inte vi behöver ha så mycket bilar som vi har i själva stadskärnan. Gör inget halvhjärtat. Vi gjorde några cykelskyltar. Vi skapade några cykelvägar. Men sen på vissa ställen tar det slut. Och det är halvhjärtat, tycker jag. Ska man göra någonting så gör man det helhjärtat och gör det hela vägen. Då visar man och då börjar folket att ta till sig det. Då börjar man cykla och då börjar man liksom ändra struktur på hur man tar sig in till stan också. Och hur jobbar vi med mötesplatser utifrån den argumentationen? Och inte lägger det i någon form av annat än vi pratar mötesplatser. Jo, ja, absolut, absolut. Men det är ju den förutsättningen som krävs för att det ska bli mötesplatser, att det ska bli folk i mötesplatserna. Då blir det mer folk ute och man sitter inte i en bil. Då är man ute och går eller man promenerar in dit. Eller man cyklar in dit. Så en det är tisdag det. I november. Vad säger du? En tisdag i november. Ja, nej, men där har du poäng. Men typ sommaren, jag skiter i det här är intressant. Ja, är mötesplatsen. Sommarhalvåret, tycker jag. Där kan man i alla fall ha bilfria dagar. Ja. In i stadskärnan.
intressant. Vi får några fler tankar. Nu börjar det hända. Nu börjar det rycka i miljöpartisterna. De älskar det här. Det här är så roligt. Jag vet inte om vi ska öppna bildörren. Nej, vi gör inte det. Vi håller oss. Det var därför jag säger mötesplatserna. Ja. Jo, men jag tänker för det är där USA de här jobbar. Det är som mötesplatserna mellan människor. Man jobbar generellt i gatan. Det är inte trafiksituation, utan det är hur ska den här gatan, hur ska den här parken, hur ska det här göras och hur ska det samfinansieras? Det är egentligen det BID handlar om i grunden. Det är mötesplatsen. Jag tänkte bara som en kommentar till det här med det privata och offentligt ägda. Så jag kan, det finns ju jättemånga bra exempel på privata mötesplatser som fungerar bra också. Men i Sverige så har vi ju faktiskt en fantastisk lagstiftning egentligen. Den kan ju vara väldigt irriterande att jobba med, tycker vi säkert alla som är planerare här inne, arkitekter. För den kan ju vara knepig, men egentligen så finns det en väldigt bra grund i den. Alltså det finns ett otroligt bra stöd om man bara kan använda den på rätt sätt. Och den är ju den mest demokratiska processen vi har av lagar, för det som vi jobbar med och gör detaljplaner, det är faktiskt en lag. Och att ha, det är ingen lag som vi gör liksom i landet som, där man har så stort inflytande som medborgare. Och det är ju för att man liksom har bedömt på något sätt, alltså lagstiftaren, att det är så viktigt för människor med våra omgivningar. Och det är ju också helt fantastiskt, för man erkänner ju på något sätt genom det att vi är känsliga varelser som är väldigt känsliga för vår omgivning, precis som du var inne på, Linda, att vi påverkas ju av det vi har runt omkring oss. Och det tar faktiskt lagstiftningen höjd för. Så att det är ju en fantastisk chans, och de miljöerna vi skapar är ju människoskapade, alltså av alla oss. Och det är ju därför både allmänhet och vi som jobbar med planering eller arkitekter eller konstnärer eller liksom historiker, att alla vi har ju någonting att bidra med i vår gemensamma miljö. Och där har vi i alla fall någonting väldigt unikt och fint att ta tillvara. I PBL förhoppningsvis så urholkas inte idén allt för mycket i dessa tider då det är extremt hårt tryck på bostadsproduktion, utan att, och det har ju till och med blivit så att man har funderat kring lagförändringar och så, men förhoppningsvis så kommer kärnan ändå finnas kvar. Sen om vi ska, ja. Nej, men jag bara tänkte, hur mycket av det här är ju oerhört spännande, för då, det du säger är ju egentligen att människan har ju väldigt stor, näringen har väldigt stor möjlighet till inflytande i planeringen av det offentliga rummet och de nya miljöer och nya byggnader och nya platser. Hur negativt är det av att okynnesöverklaga utifrån att hålla kvar den lagstiftningens verkan? Nej, det är ju inte bra, för att det är ju också ett ansvar man har som medborgare att nyttja liksom sin chans till att påverka miljön och förvalta den på ett bra sätt. Och det är ju när alla detaljplaner konsekvent överklagas, som det har blivit i vissa kommuner, som det kan föda en diskussion om att man ska göra inskärpningar i den möjligheten. Så att all, liksom, det är ju som allemansrätten, det är liksom en rättighet, men det är också ett ansvar. Och det är ju likadant med den här lagstiftningen, att det bygger på något sätt på ansvar, att man tar ett ansvar. Intressant. Linda? Så jag sitter ju någonstans mitt emellan kommunen och vanliga medborgare som inte är. Alltså jag ser ju ändå ganska mycket och ganska nära. Och så kan man sitta, ja, men jag förstår kommunen och jag förstår, ibland är jag privatperson och förstår den sidan också. Och så tänker jag så här, det är så långt emellan på något sätt att kommunen har otroligt mycket makt men känner också ett väldigt ansvar för sina medborgare. Och ibland blir det väldigt tungrot. Så tänker jag så här att ibland skulle man bara vilja testa lite. Kan vi testa och göra så här och så ser vi vad som händer? Och så tror jag faktiskt att man skulle kunna utveckla en stad mycket, på ett mycket lättsammare sätt och få in diskussioner. Jag har sett exempel från New York där de ville testa att stänga av gator och göra dem till gångstråk. Men istället för att bara utreda i 5 år och sen stänger man av, eller så vågar man inte stänga av, så har de prototypat sig fram och stängt av det tillfälligt. Lagt på lite konstgräs. Ja, esplanaden här. Ja, men, men man kanske ska fortsätta på den tanken. Och så satte de ut på vissa torg, satte de ut sådana här, ni vet, billigaste solstolarna på ett helt torg för att se vad händer om vi gör så här. Och så föll det ut så himla bra så att det blev en permanent sak. Och nu så spelar Rebecka in här, esplanaden. Ja, det är skitbra, jag bara önskar att ni aldrig öppnar upp den där igen. Men gör något av esplanaden sen. Sätt dit solstolar, se vad som händer, starta en loppis. Se om folk uppmuntrar folk till att börja använda den. Och då kommer jag, för då måste jag ställa in ett näringsperspektiv. Vem ska äga loppisen? Vem ska äga solstolen? Vem ska göra det? Och vems butiker ska vi slå igen? Och varför? Nej. På grund av att du vill testa.
Jag bara säger det, jag bara spelar in här. För jag tror inte att det är, men någon butik kommer inte slå igen, för det kommer bara öka flödet av människor här i staden, tror jag. Alltså det här är, Hanna ska jag strax så mycket in. Det här är det du säger egentligen, när man testar en hemsidan app idag, när vi utvecklar hela tiden konstant, så är det som en trappa så här som går upp. Och när man kommer till trappsteg 2 så säger man här good enough, nu lanserar vi. Och sen så får alltså besökaren styra utvecklingen av den, och sen guidar vi det tillsammans, någonting sånt där. Det är egentligen det du säger, att samma princip är, släpp när det är good enough och sen se vad som händer, och så utvecklas det tillsammans efterhand. Hanna? Bara det här med att saker och ting tar tid då. Demokrati tar ju tid, och det är det vi på kommunen jobbar med då. Så att det är därför det tar lite tid, för vi måste förankra allting hela tiden med de alla. Och så måste jag ju direkt försvara kommunen lite också då. Att vi har ju testat, vi hade folk och frö som satt och stickade och sålde plantor på, nu kommer jag inte, ja precis, då var ni med, ja. på vad 17 heter den gatan, ja, Södra Långgatan. Så vi har testat saker ibland, men det var kort. Ja, men jag håller med. Jag tycker också att vi inte ska öppna den igen. Vi har 25 minuter kvar med lite stund. Peter har tagit micken, eller önskat micken, sen är du Jangir. Så Peter först, och sen Jangir. Efter det så släpper vi in. För nu är jag riktigt känner hur du bara mumlar. Jag blir så glad. Jag tänkte bara säga en kortis till varför vi har det här systemet då. Vi pratade ju lite om det innan då, varför vi har det här demokratiska kulturen i Sverige. Och det har ju rätt mycket med Kalmar att göra. Alltså, det har ju med Gustav Vasa att göra. Denna svekfulla kung som gjorde att vi gjorde uppror nere i Småland. Vi hade ett inbördeskrig. Ett grymt, hårt och tufft inbördeskrig som en gång för alla lärde den svenska staten. Det här kostar för mycket. Man behöver förhandla. Och sen har vi förhandlat och pratat. Och tingsrätter och sockenstämmer och liksom hela vägen upp, va. Och ända fram i 1800-talet var man livrädd att det skulle bli ett nytt Dackeuppror. Så att vi har lärt läxan ordentligt, va. Men det betyder ju inte att man inte kan prata på fler sätt, va. Därför att det är väldigt lätt att det här fastnar i en slags myndighetsform, va. Men då kan man backa tillbaka till den demokratiska kulturen, va, som egentligen handlar om att det är vi som bestämmer hur samhället ska utvecklas tillsammans, va. Och sen har vi lite olika resurser. En del har pengar och har sitt medborgarskap och sådär. Och det är olika typer. Det kommer att finnas konflikter. Men man kan jobba på fler sätt, tror jag, va. Och jag tycker det är jätteinspirerande att se om man kan hitta inte bara den här representativa förvaltande demokratin, utan lite mer sådär direkt förhandlingar då, va? Och så man kan prova sig fram. Jag vet att Ljumme och Liselotts intentionen här är inte att få fram ett enda svar idag. Det här är ett samtal där vi ska utifrån olika kompetenser, från olika tankar, bara föra en dialog. Vem äger mötesplatserna? Hur ska vi göra? Vi vet alla om att det sitter en massa kompetenta människor som jobbar dygnet runt för att det ska bli så bra som möjligt med vår stad inom kommunens väggar. Alla har passion lika mycket som Hanna har. Det är otroligt mycket kraft. Vi har massa arkitekter som tycker en massa saker. Vi har designer som tycker en massa saker. Vi har historiker som tycker en massa saker. Och alla de aspekterna naturligtvis läggs in i allting i ett så här. Men idag är inte tanken att vi ska ha så här, du har rätt och jag har fel. Utan idag är diskussionen kanske faktiskt centrala. I alla fall enligt uppdraget jag har fått från Liselott. Så att är det någon som på något sätt av någon anledning känner sig tvärtom. Det här är bara en diskussion, och det är det som är lite spänstigt i det här, tycker jag. Ska vi se? Jag har fått ett par händer redan. Rebecka har jag fått, och jag har Roffe, och nu börjar det. Är ni beredda nu? För nu händer det. Jätteintressant diskussion, tycker jag. Och jag måste säga, det här låter konstigt, men jag måste säga att det är precis det här kommunen vill. Vi tar den istället. Så. Jag tycker det här är en jättebra diskussion, och det vi pratar väldigt mycket inom kommunen nu, det är just det här, göra det offentliga rummet spännande, överraskande, också kanske med saker som inte handlar om planeringsstadiet som Hanna då representerar. Vi har ett offentligt rum som inte behöver betyda nybyggnation, utan vi har allmän platsmark som idag ligger i gamla planer. Du pratar om muren. Det finns ett stort offentligt rum som är till för oss alla här i stan, och även turister och medborgare. Och det är därför faktiskt vi har valt att lyfta det här, genom att vi ska anställa en stadsträdgårdsmästare också i Kalmar kommun. Det tycker jag är fantastiskt trevligt. Annonsen är inte ute än, men jag kan berätta det för er här ikväll. Och det känner jag jättetrevligt. Applåder, härligt.
Och jag skulle också vilja säga att en stadsträdgårdsmästare, det är faktiskt en person som inte bara jobbar med grönska, men även med grönska. Men det är det offentliga rummet, det som är mellan husen. Det är faktiskt väldigt, väldigt viktigt. Och det är absolut viktigt i en stad som växer som Kalmar gör. Och jag måste bara få säga detta också, att det här med att ha tillfälliga aktiviteter, och det du pratar om New York, det finns en lagstiftning, vi har PBL som Hanna pratar om, som möjliggör för fastighetsägare att gå in i det offentliga rummet, att medfinansiera. Och det finns en möjlighet till att göra det redan idag. Vi har ett uppdrag i kommunen att göra detta. Kommunstyrelsen har gett PEX i uppdrag, alltså projekt- och exploateringsenheten, i uppdrag att vidareutveckla detta. Vi ser fram emot jättemånga och fantastiska diskussioner. Jag gillade. Roffe var snabbast. Då ska jag fråga så här, att vi hör då att det är viktigt med gröna ytor, och vi hör att det är viktigt med mötesplatser, och vi hör att det är viktigt att bevara historiska värden. Och då frågar jag, hur 17 kan vi då bygga bort stora grönytan på Fredriksskans? Och där är vi i en fråga som inte idag är ämnet. För att ställa något till svar, så är inte, det är inte syftet idag. Utan syftet blir snarare, hur skulle vi kunna skapa utifrån Fredriksskans nybyggnation en planerad nya mötesplats som är faktiskt ett scenario som inte används idag. För det är en plats som är helt tom på folk idag. Hur kan vi skapa i den nybyggnationen nya mötesplatser som blir attraktiva i den grönytorna som kommer att finnas kvar? Ja, men vi diskuterar här. Fritt och tankar. Det är allas tankar in i det här som är intressant idag. Ja, intressant. Ja, men det gröna är ju väldigt viktigt, men vi försöker också prata om att det ska vara kvalitativa gröna ytor. Och Fredriksskans är ju 4 fotbollsplaner stort, plus att Rävspelsparken finns i ena änden. Och för att det ska bli en attraktiv park och en attraktiv offentlig yta att vistas i, så behövs människor. Det var ju det vi var inne lite på här, att det är människorna som utgör mötesplatsen. Och vi bygger ju i en del av den här ytan, alltså på en del av Fredriksskans. Och det kommer ju skapa trygghet att vistas i parken kvällstid, för att då är människor hemma och det lyser lite i fönstren och man går förbi och det kan uppstå viss kontakt. Sen kommer det ju finnas kvar ganska så stora ytor, bland annat för skolidrotten och så. Så att det handlar ju om att mötesplatser har båda delarna. Det måste finnas människor för att man ska vilja vara på mötesplatsen. Och i staden så måste det ändå finnas en viss täthet för att det ska finnas människor att befolka platserna. Så jag tror att det är en bra balans. En annan fundering utifrån det här Fredriksskans tanken? Mm. Ja, jag tänker att kommunen ska ställa väldigt stora krav på att det verkligen blir hög arkitektonisk nivå. Det här är kanske den mest attraktiva platsen. Eller det finns flera riktigt, riktigt attraktiva platser som byggs nu. Och det gäller att man ställer höga krav på den arkitektur som kommer upp. Vi har Stagneliuskolan bredvid, vi har hela Lindö. Man ser Kvarnholmen. Det som byggs där får inte tulla på kvaliteten. Utifrån mötesplatsperspektivet? Ja, faktiskt, för att man ska trivas och för att det här ska platsa. Jag vill föra in det hela tiden här, så vi inte glömmer syftet med själva kvällen. Nej, men jag tror faktiskt att det påverkar hur vi kommer uppfatta den platsen jättemycket. Det är själva exakt hur sitter fasaderna. Är de bra, så kommer man må bättre där och man kommer tycka att det är en naturlig del av staden. Jan-Gi, Peter, någon som vill komplettera den tanken? Ja, 30 sekunder om mötesplats. Ja, och det är verkligen det, för att hela syftet med planen, om man läser planbeskrivningen, det är också att tillskapa en park och ett gångstråk. Vi har öppnat upp hela Fredriksskans för att faktiskt att det ska bli en mötesplats och en park. Den var instängslad tidigare. Vi har öppnat upp det för mötesplats. 5 sekunder. Tack, ja. Tack. Japp. Jag får lov att ställa upp. Rebecka Persson. Säg väldigt kort. Du får 5 sekunder till. Samhällsbyggnadschef är jag, Rebecka Persson. Och jag kan inte vara tyst ikväll, för att det är så att jag representerar ju hela Kalmar kommun. Alltså när det gäller samhällsplaneringen. Och Hanna är planarkitekt, och sen har vi landskapsarkitekter som jobbar även med planeringen utav mötesplatset. Så det är därför jag lägger mig i. Inte något annat. Hanna klarar det här jättebra. Föredömligt på riktigt. Vi går bak här bak, och sen så har vi en fråga till.
Rolf, känner du dig nöjd med svaret förresten? Säg ja nu så vi går vidare. Och, han sa ja, jag hörde det. Det är så jätterolig diskussion. Det är alldeles underbart att lyssna på er. Och jag har massor av trådar som jag skulle vilja dra i. Som sannolikt är mycket tråkigare. Men jag tänker på det här med storytelling som ni... Jo. Ursäkta, säg vem du är först. Annika Wistedt heter jag, medborgare. Och cyklist och bilåkare och bilkörare och allting. Ja. Och kund och säljare. Och, ja, nej, men det var inte det handlade om. Utan ni pratar om storytelling. Och jag kommer ihåg att när jag var i Visby för många år sedan så var ju de här Visby-kompisarna vi hade där, de var så hejdlöst trötta på medeltiden. Och jag kan tänka mig att de i Vimmerby någon gång också kommer bli väldigt trötta på Astrid Lindgren. Vad tror ni om oss och stormaktstiden? Behöver vi några andra trådar i den här stan? Historiska kopplingar till mötesplatsen. Någon som vill komma in? Peter, ta den direkt och sen kommer Jan Gier på det. Ja, det tror jag verkligen. Jag tror att det behövs en rikedom av berättelser som är sanna men som kan bära på flera olika meningar. Därför att vi är inte likadana, vi har inte samma fruktan, samma hopp. Så vi måste kunna förankra oss liksom lite grann rikare än bara en historia. Det tror jag blir väldigt smalt om man gör det. Och jag tror det finns goda förutsättningar. Jag ingår, förutom det här historiska som jag ingår i, så har vi ett projekt som heter Det nya Småland ihop med samtidskonstmuseerna i Småland. Vi har haft projekt här i Kalmar och på andra ställen. Och där försöker vi utforska vilka är de berättelser som kan bära oss framåt. Alltså inte bara förankra bakåt utan också försöka hitta dem i samtiden. Och det var därför jag nämnde också Tove Folkesson. Och alltså nya sätt att se på och förstå vad det innebär att bo i Kalmar. Alltså, Tove Folkessons berättelse kontra stormaktstiden tycker jag spänner upp liksom en bredd som man behöver för att kunna befolka en stad på ett rikt och meningsfullt sätt. Jan Gier? Jag tänkte mer att det behöver inte bara handla om medeltiden eller om stormaktstiden. Det kan ju även handla om industritiden också. Det var ju så jag menade med storytelling. Där du går hand i hand med barnen och så kan du berätta. Det här har hänt här någon gång i tiden. Lite det. För jag tycker det är viktigt. Va? Det är inte bara för att förankra i någon slags trygghet utan också för att visa att detta är inte en skräpyta utan detta är liksom ett fantastiskt ställe där det har hänt massor. Vi har skapat samhällen och vi har förändrat samhällen. Och det finns liksom en bild av, nu ska jag inte säga att det präglar precis universitetsstäderna för de är ju liksom de små lyserna ute på landsbygden då, va? Där det fortfarande växer och frodas och sådär. Men väldigt stora delar av Sverige präglas av en slags oberättelse, en frånvaro utav framtidshopp och en slags mörker av att det bara går neråt och vi är övergivna i den globala världen. Och det leder ju till många problem som vi ser då, va, med ett demokratiskt underskott. Så att detta att föda liksom nytt framtidshopp som är historiskt grundat genom den rikedomen som finns i det förflutna. Det tror jag egentligen är det viktiga. Så för mig som historiker är det faktiskt liksom framtiden som är det viktiga och den vi hämtar kraft i genom att skapa den rika resonansbotten. Linda? Mm. Ja, man kan ju jobba med storytelling på många olika sätt. Ja. Och jag glömde säga att jag är ansvarig för en liten del av Linnéuniversitetets nybyggnad. Och där funderar vi mycket som arkitekter, men nu sen ett halvår tillbaka så har vi med en konstnär i själva utsmyckningen utav utemiljöerna. Och hennes storytelling som ju hon har tagit fram genom kunskap av historien, studerat platsen men också funderat över universitetet och Kalmar. Det är något helt annat men det kommer kännas otroligt förankrat i platsen. Och jag tror att det kommer bli en egen berättelse som folk kommer gå dit. Alla ni kommer gå dit, jag kommer gå dit och lära oss och uppleva något nytt. För att hon berättar något annat. Och hon gör det tillsammans med arkitekturen. Och när vi ändå pratar om universitetet så tänker jag så här att där kommer vi ha en mötesplats. Och det kommer också förändra vår syn på Kalmar. Och en stad är ju en mötesplats och själva stadskärnan är ju en mötesplats i sig. Och det kommer förändra synen. När jag pratar om universitet så brukar jag prata om universitetsplatsen där konstnären nu
berätta sin storytelling. Och så brukar jag prata om Larmtorget som ofta pratas om som vårt vardagsrum i Kalmar. Och så Stortorget som vårt finrum. Och sen kommer universitetsplatsen. Vad är det? Och det är så himla spännande, för det vet vi inte än. Vi vet bara att det kommer förändra hela synen. Men att det blir en mötesplats, det är jag ganska säker på. Han också? Jag kan bara kommentera det med universitetsplatsen, för det var ju verkligen en medveten tanke från universitetets sida att man fick lov att etablera sig, eller fick lov, men man valde att komma och ville komma till stadskärnan, och då visste man, och det var ju också en vilja från stadens sida att universitetet skulle bidra till att befolka Kalmars platser, men då ville universitetet också ge något tillbaka till staden så att staden också kunde besöka universitetet. Och det är ju det liksom utbytet, och precis som Linda är inne på så kommer universitetet förskjuta, alltså ändra bilden av Kalmar, för det kommer delvis förskjuta liksom tyngdpunkter i staden, eftersom när vi jobbade med det här området så kallade vi det för no man's land. Det var liksom ett ingenmansland som var ett glapp mellan stadskärnan med, på Kvarnholmen med slottet och stadsparken, och däremellan ja, hade vi ju gästhamnen, och det var otroligt mycket turister som rör sig där. Det är också enda stället man faktiskt inte upplever järnvägen som en barriär i staden, som ju annars går genom hela stadsdelen. Så det är ju ett otroligt lyft för det området att vi börjar laga staden med universitetet och alla de rörelserna som kommer ske dit. Det är just det som kommer laga staden, att platsen finns där, mötesplatsen, och att det sker en massa rörelse dit. Och det är så vi planerar idag, att vi använder byggnader och institutioner som vi tillför i dubbla bemärkelser. Inte bara för funktionens skull, som man kanske mer tänkte på 60- och 70-talet, där man bara tänkte på att det skulle vara plats runt om för att bygga ut. Utan idag använder vi det som en generator för liv, så att vi får synergieffekter av det vi tillför. Och det är det som vi idag kallar för strategisk planering. Att vi liksom gör punktinsatser eller akupunktur på olika sätt för att generera liv. Tack så mycket. Alltså, svaret egentligen, jag kommer faktiskt att bryta för det är fler som vill ställa frågor. Jag tolkar svaret storytelling, man ska använda historien. Historien ska också användas för att skapa nya storytelling in i framtiden. Men att ändå någonstans grunda din kunskap i historiken är ganska viktig. Och så länge den kunskapen inte finns så kanske man får trycka på det ett tag till för den stora allmänhetens skull innan det går vidare in i framtiden. Jag på något sätt tolkar in det. Var det okej? Okay? Nej, men vi är ju eniga. Mötesplatsen är det centrala, människorna gör den och vägen dit är olika. Det är det som jag någonstans tolkar alltihop i ni säger. Det är viktigt att vi lägger nya skikt i vår tid om inte ni hör det. Här har vi haft en som har räckt upp handen två, tre gånger. Jag är inte förbannad, men jag undrar, finns det namn först bara? Förlåt? Ett namn. Arne. Hej Arne. Hej. Finns någon diskussion om att ta bort de fula byggnaderna i gästhamnen? Det är som en restaurang och något krafts där. De utgör en barriär mot vägen och cykel- och gångstråket mot hamnen. Det skulle skapa en ny mötesplats, menar jag. Det skulle kunna göra. Och krafts och... Krafts och fula byggnader är ju betraktarens ögon, och alltså, mötesplatsen där nere pratade vi om, och det finns massa planer för det, men den tar vi nästa. Det finns massa debatter där vi kan diskutera faktiska åsikter om olika platser och dess attraktivitet. Hur ska jag ställa frågan så att vi får in ditt mötesperspektiv? Är det viktigt att verkligen koppla ihop de ytorna som finns mellan de befintliga stadsdelarna då? Hur viktiga är de för att koppla ihop mötesplatserna och skapa ett stråk? Det var väl en okej överskrift. Någon som vill? Ja, titta direkt. Ja, men vi kan säga så här. Om jag fyller på din fråga där lite, så är ju där universitetet och hela den platsen är ju början till någonting. Men sen är det ju där de här husen och sen vad som händer på andra sidan vägen, runt magasinet. Hur blir det här en större mötesplats? Och vad ska läggas till där för att det här ska bli bra? Och Peter är jättesugen, säger du det? Det är jag. Nej, jo, därför att jag tänker också att mötesplatsen är inte bara det här rummet mellan husen, utan det är då vad är det för någonting vi ska mötas kring? Och då försöker vi nu föra samtal med kommunen och med företagen här och ihop med vårt bygge
Vad är det för någonting vi kan göra ihop nu som blir mer spännande än när vi har varit utspridda på det här sättet? Och ett sånt där, då kommer vi att öppna upp husen också, va? Så Hälsa och Liv kommer liksom ha sin nedervåning, kommer vara mycket mer öppet kring det de gör på det marina området och med havet. Så det kommer vara möjligt att gå in och förstå och delta i det hållbarhetsarbete som de tillför. En jättespännande diskussion vi för nu med kommunen är just hur kan vi utveckla det man skulle kunna kalla för livsmedelsområdet, det gröna näringen. Och då tänker jag ända från liksom fosforkedjan där det inte ska vara på fel ställe ute i havet utan det ska upp på åkrarna och göra mat av stor kvalitet och sen blir det växter och kött och sen blir det fantastisk, och en mötesplats. Fantastisk mat. Ja, det kommer. Ja, ja, ja. Fantastisk mat som du kan träffas runt. Och det blir ett besöksmål på de här torgen och mötesplatserna med högsta kvalitet. Fantastiskt bra sammanfattning. Jag vill koppla till Arnes fråga här lite i alla fall. Va? För vi pratar också om nu att baksidor är viktiga. Att det finns baksidor och fula delar av staden. Dit butiker, alltså små unika kanske konstnärskollektiv eller det är väldigt klassiskt att hänvisa till det. Men alltså det måste finnas platser som är billiga men som också ligger centralt i staden där lite udda verksamheter kan ta plats. Alltså en liten hantverksbutik eller någon som inte har så råd att betala kanske så hög hyra. Så det kan vara viktigt att det finns lite såna här halvtaskiga platser. Och man pratar ju om gentrifiering i planering. Att om vi rustar upp en plats alldeles för mycket så tvingas svagare grupper ut från de platserna. Vi har ju nyanlända som kommer till vårt land som är väldigt företagsamma. Som snabbt som 17 öppnar upp alla möjliga bixar med mat från andra länder. Och det är viktigt att det finns möjlighet för det. Att kanske inte allt är lika välordnat ens precis inne i staden. Då har vi sett stora exempel på Göteborg till exempel när man genom byggliggande projekt rensar hela stadsdelar som Gamlestaden och annat och bara flyttar gentrifieringen ut i andra områden. Björn och sen Daphne och sen tror jag vi får alltså faktiskt så klockan går och det här är spännande. Vad har du för fråga Björn? Säg vem du är. Björn Strängfors, jag är stadsarkitekt här i Kalmar. Ibland kan jag faktiskt sakna stadens arkitekters vilja att skapa mötesplatser med sina byggnader. Oftast handlar det mer om att man ska göra sina egna hus snygga eller man ska se till att de är tekniskt bevandrade eller ekonomiskt riktiga. Där kan jag sakna ett engagemang. Jag tror att det handlar inte bara om kommunen, det handlar om att stadens arkitekter, stadens byggherrar, stadens köpmän hjälper till i det här arbetet, skapa mötesplatser. Jag tror det är jätteviktigt. Det kan inte bara kommunen göra mötesplatser. Det måste vidgas på olika sätt. Väldigt intressant. Vem plockar den? Ja, det tycker jag också. Och kanske är det så här att jag satt och funderade förut när Hanna berättar om jobbet i Södra staden och norra Kalmar nu, så är det fantastiskt. Men det är också på den stora skalan. När vi väl kommer ner till en tomt, även om det är flera tomter bredvid, så behandlar vi det ändå som enskilda byggnader. Och kanske det är ute lite efter det här prototypandet och jobba ihop och blanda olika kategorier. Kanske ska det vara kommunen och fastighetsägare och att man sitter och verkligen tar fram en plan tillsammans. För det blir ganska mycket stuprör så här och då jobbar vi ihop med vår byggherre bara och ska få igenom vårt bygglov mot kommunen eller genom kommunen. Och det hade... Ah, nej, vi vill inte riktigt ha det så, utan vi skulle vilja ha mer blandning, mer dialog och mer, kan vi testa det här? Nej, det vill inte alla. Då testar vi det här spåret istället. Kommunen är alltid intressant. Daphne, sista frågan. Tack så mycket. Det här var jätteintressant och nu vill jag bredda hela diskussionen. För jag bor på landsbygden och jag tror det är en jätteviktig sak att prata om mötesplatser med den. Stad och land. Och du nämnde mat och det är där jag tror vi har en jätteviktig sak. Men som Folk och Frö har vi också haft en motto att vi vill ha mer natur i stan och mer stan på landsbygden. För vi behöver se de bästa av de här två världarna. Och jag tror att människor som bor i stan idag behöver den här natur som ger dem en helt annan upplevelse än det som näringsliv kan erbjuda.
Och de mötesplats vi skapar genom näringsliv är ju för dem som har pengar och som vill vara med där. Men vi behöver ha helt andra sorters mötesplatser. Och i helgen var jag med på ett kosläpp på Nöble. Och det var många, jag vet inte hur många tusen, och runt om i landet. Och folk söker sig ut där. Och hur kan vi ta den in i stan och göra det? För jag tror vi har en jätteviktig... Ja, vi har faktiskt bondens dag i stan där vi har lite kossor och grisar. Men jag tror vi behöver mycket mer av det här för att göra människor hel igen. Har vi någon reaktion på hur vi tar in landet i staden och därmed skapar en mötesplats som ger mer liv mentalt? Kanske? Jag tänkte mer egentligen säga att det handlar också om att kunna kommunicera vad som sker, alltså vad som finns i form av den typen av händelser, så att man vet om dem, så att de finns i ens mentala värld. Och där finns en oerhört stor kommunikativ uppgift som jag har satt våra datatekniker på att hjälpa till med, så att man så att säga kan veta då, helgen kommer nu, vad sker här runt mig? Och för det är ju en första förutsättning för att man ska hitta till de här mötesplatserna som inte är spontana och som är sådana som man går till, man måste söka sig till. Någon mer som vill kommentera den? Jag tänkte på att det närmaste kosläpp vi kommer i stan är kanske starten på Ironman. Men ja, det var inte för att säga att det är något fel med Ironman, men jag tänker att många släpps liksom iväg samtidigt. Ja. Nej, de har inget med landet att göra. Men det jag egentligen ville säga var att staden används ju i mycket högre grad idag som en evenemangsarena. Alltså man åker skidsprinten utanför Kungliga slottet i Stockholm. Vi använder stadskärnan för alla möjliga lopp idag. Både Ironman och cykellopp. Så att egentligen så tycker jag att vi är på god väg att göra det du säger, Daphne. Sen kanske man inte just kan ha kosläpp in i staden, men man kan säkert utveckla den tanken ytterligare ännu mer än vad vi gör idag. Men det är ju inte bara en plats för handel, utan man drar ju in allt fler aktiviteter in i stadskärnan, och det är väl jättebra. Sen kan jag lägga till att det är faktiskt så att det finns inga fler torgplatser att sälja idag längre. Fredagarna är den stora dagen, det kommer marknadsföras mer som torgplatsen har aldrig varit så upptagna som de är just nu. Det är 35 stycken sålda. 31, förlåt. Det är fantastiskt liksom. Det är på Stortorget varje fredag. Så det är liksom, vi är på väg in i någonting där människor vill mötas av olika anledningar. Det är bara så. Det har vi hjälpt åt med allihop. Då ska jag försöka sammanfatta det här på något sätt. Amen. Alla utifrån olika aspekter säger att människan är i fokus. Människans kunskap om platserna bidrar till hur man ser på platsen och därmed också in i framtiden. För att kunna komma in i framtiden på ett sätt så måste man ha med sig historien. Arkitektoriska kan verkligen bidra till hur mötesplatsen faktiskt uppfattas. Och jag tror att det du säger också, att arkitekturer vill kanske mer och mer få ett uppdrag som är lite mer utanför sina fasader också, inte bara rita körsbärsträd utan kanske rita lite andra saker för att få större ansvarsområde om man får det uppdraget. Nu får du inte säga emot, för nu tolkar jag. Yang Di pratar mycket grönytor, men det handlar framförallt om att människor måste finnas på platsen för att det ska vara en mötesplats. Och frågan är hur man skapar människor, alltså attraktiv plats för att människorna ska vilja vara där över generationer och över på olika sätt. Så att om man skapar mötesplatser så måste man också skapa förutsättningar för att människor ska vilja vara där av olika anledningar med olika målgrupper. Och i den långsiktiga planeringen och planläggandet av nya stadsdelar så är man noga och man har stor nytta av de lagar som faktiskt finns där medborgarnas rätt och som kommun vill man ha in mycket åsikter för att få ett samspel med både näring och medborgare i utvecklingen av de platserna, och det är någonting som man uppmuntrar väldigt, väldigt mycket, så att man inte missar aspekter som kanske sanningarna finns där ute och alltid om man är lyhörd i det stadiet. Det är inte kommunen mot någon annan i den här diskussionen, utan det är ju faktiskt en diskussion i mötesplatserna som vi alla möts i varje dag på något sätt. Och när jag har fått äran att få jobba med en av de stora mötesplatserna, det vill säga stadskärnan nu under 3 år lite drygt, så kom jag in med en bild av hur processerna går till. Och idag, 3 år och 4 månader senare, så har jag en helt annan bild framför mina ögon.
jag möter den här onda kommunen som vi väldigt många faktiskt innerst inne tycker att de är. När det väl kommer till den juriska känslan så uppfattar vi någon som en enhet av onda. Av ondska. Så här. Vi möter en bild så här, de där på kommunen. Den bilden är flera hundra extremt passionerade människor, oavsett om det är kultur eller planläggning eller arkitekter eller hbtq-människor eller vilka det nu är för någon. Så är det en extrem mängd enormt passionerade människor som alla drivs av samma sak som vi alla gör och är villiga att lyssna in näringen och invånarnas åsikter. Och någonstans där, Liselott Ljummer, så hoppas jag att ni har tolkat min sammanfattning. Du höll inte med mig helt, Linda. Det var okej. Men liksom sådär. Det finns inga svar. Det finns bara en massa mer eller mindre kvalificerade gissningar hur det kommer att bli. Och oavsett vad vi planerar, oavsett hur noga vi är i lagstiftning och allting, så kommer ändå människan och näringen till slut att ta makten över platsen och visa vad det blev. Men det vet vi inte förrän det är gjort. Ondskan är viktig. To be or not to be. Var det en sammanfattning, Liselott Ljummer, av kvällens diskussion, som inte var så mycket debatt, mer än diskussion? Ja, det var en sammanfattning. Ja. Nej, då, jag ska inte gå emot den. Men jag har skrivit på min hand, historia, människor, demokrati, framtid. Alltså det kändes väldigt positivt, tyckte jag, hela den här diskussionen. Och ibland så kan man ju tycka att det blir för liksom rosa skimmer och sådär. Jag tycker att det finns behov av den här lite mer konstruktiva och positiva diskussionen här i vår stad. Och där många känner att man får vara med och att man också blir lyssnad på. Och i de här fina demokratiska processerna som vi har, så är det ju viktigt att man just känner det, att man blir lyssnat på när man använder sig av den. Och sen tänker jag också den här stora utmaningen som vi alla tillsammans har att jobba med för liksom ett gott framtida samhälle, att få så många som möjligt engagerade i samhällsutvecklingen. För det är ju många gånger att det är människor med liknande bakgrund och intressen och engagemang och sådär som samlas. Men alla andra då som vi inte får med oss riktigt. Hur får man med andra smalare grupper och intresseområden så vi får fler med på banan och ett större engagemang liksom för staden från fler människor? Det tror jag är en jättestor utmaning som vi står inför. Men jag tycker det har varit fantastiskt roligt att lyssna på er. Ni är så kunniga och har verkligen gett mycket engagemang in i den här samtalet och diskussionen. Jag vill också tacka er som har kommit hit idag. Jättefint att se en full viska Hanna här om deras medborgardialog på lördag igen här. Jag får väl säga det. Medborgardialog på lördag. Norrliden. Guldfågeln. Norrliden. Ja. Det finns säkert på kommunens hemsida detta. Nej, men det är ju jättefint att man tar ett tillfälle i akt och får göra sin röst hörd och att man också blir lyssnad på då. Tack så hemskt mycket hela panelen och särskilt tack till Björn Mårtensson som har lett detta jättefint. Tack så mycket. Vi ber att få återkomma med fler debatter här framöver. Tack. Tack.